Malmö är utan tvekan Sveriges fotbollshuvudstad. FC Rosengård är som vanligt med och slåss om SM-guldet. LB07 har gjort en fantastisk debutsäsong. Och på här sidan har vi MFF med en historisk ledning framför tvåan. Jag är stolt och glad över lagen, både de sportsliga framgångarna och för allt det arbete man gör för Malmöborna i vardagen. Den 13 augusti är det en viktig derbymatch på Swedbank Stadion och jag hoppas att vi blir riktigt, riktigt många som ses där.